Så du får gärna börja med att dra en lapp. Va? Skritteland. Kryptokrutt. Okej. En dribbelusk. Ja. Ja, men dribbelusk, det låter ju som en 17-årig fotbollstonårskille som är lite för töntig för att vara med någon annanstans. Och han måste ju ha en fotbollsplan, va? Och så är han lite luskig. Det låter lite äckligt på... Usch, ja. Den smyger sig fram på kvällskvisten, letar sig in i samhället. Kanske söker upp de som råkar ströva omkring i samhället på kvällen. Och då kruttar den fram till, till de här människorna och beter sig lite kryptiskt. Så att det är liksom så här, va? Och så här är det jättelångt. Så. Den har tjusiga vader. Den kan vara i vatten och i på land. Ja. Oj, vad fan är det jag ritar? Det är en rumpa. Den har mjuka tassar. Ganska... Kanske lite... Ja, den har... Den borde vara typ 5 meter hög kanske. 5 meter hög? Ja, så något sånt. Ja, men jag tänker fortfarande att det, vi snackar den här 17-årskillen, hybriden, som låter väl... Mamma! Mina fotbollsskor. Blir det ingen vad på den riktigt, men det är för att den springer. Så har du en tumme mitt i handen. Har den några svagheter? Ja, men den är ju blind. Den är blind, därför har den så himla stora röda ögon här. Okej. Okay. Men egentligen så ser den verkligen ingenting. Jätteopraktiskt. Jag tänker att skrittelanten är en sån här springare. Den springare. Eller vad heter det? Powerwalk? Ja, det är bra. Biped. Biped? Ja, två ben. Jaha. Två fötter. Oj, då lärde jag mig något också. Moped är väl något annat, jag vet inte. Jag har inte sett dribbelusken, jag har ju bara hört det här från olika omklädningsrum. Liksom. Ah ja, okej. Okay. Man får ju höra en del. Den har så här känsel i sina fötter. Känsel i fötter. Så den som känner så här så... Du ser den promenera fram här. Så, lite mage. Nu ritar du högerhanden här för den. Ja, den får... Ja, den kan... Nej, vi gör någonting där. Jag måste fortsätta med kroppen. Men ungefär vilken storlek har den? Ja, men jag tänker en så här stadiga 3 meter. Ja. Du ser här liksom, förlorar du slaget, matchen. Ja. Så hackar du bara ihjäl bollen. Och så vann du. Jag tror att den är glad. Nu pekar den också. Oj, gäddhäng. Låter det någonting? Spontant tänkte jag. Den här var väldigt trubbig. Den måste ha hackat ihjäl många dribbelusker. Också lite kryptiskt vad den har öppna eller stängda ögon. Det kan variera lite. Ja, nu börjar den ta form ändå. Ja. Det är så obehagligt när du tänker att den galopperar mellan tallarna och låter så där. Den är ett äggdjur, men den kan ju liksom inte ens tänka. Alltså, det här skulle göra superont att föda ut. Aj. Den börjar som en som en larv typ. Och då är det egentligen bara näbben och ögonen som finns. Okej. Okay. Den springer sidledes. Eller liksom så här, du tror att den springer mot dig, men istället så springer den inte ifrån dig och inte mot dig. Där har vi en näsa. Den kan prata människors språk. Ja. Så
Så den anpassar sig lite till vem den möter. Efter den andra förpuppningen så har den då fått sina fötter och börjar kunna liksom följa efter bollar. Mm. Men näbben är fortfarande för nära fötterna. Så här kommer det tredje. Alltså det är lite svårt att dribbla när du har en jättelång näbb som är precis i vägen. Så du kan liksom inte klart. Ja, det är hopplöst. Vad fan är det jag har gjort? Den suckar också. Det ser ut som den pekar fuck you. Ja. Mot tallarna. Dagtid är de i buskarna och nattetid så rör de sig runt på Hällviksbadet och badar. Det är ju saltvatten i badet där. Så det är ju väldigt praktiskt. Väldigt spännande. Dess enda fiende är ju de som väljer att ignorera den då. Då blir den väldigt ledsen om den inte får någon uppmärksamhet. Styrkan är nog farten. Den är snabb. Ja. Som attan. Ja. Tänk dig som att en björk springer obehagligt. Ja. Det är liksom... Det låter inte så mysigt. Nej, som en jätte liksom. Fast det här är en dalsländsk jätte som har fått ett skrittelant namn istället. Då. Den söker ju uppmärksamhet, väldigt uppmärksamhets... krävande kan man väl säga. Ja. Så välutvecklat luktsinne. Den kan ju lukta sig till blyghet. På ett sätt är de språkliga genier i och med att de kan kommunicera med alla, men med just varandra så orkar de inte kommunicera. De skulle nu väldigt gärna vilja vara flockdjur. Ja. Men de social skillsen, liksom inte deras grej. De vet inte hur man gör det. Nej. Så det finns en evig längtan. Okej. Efter just få vara flock. Men de kommer aldrig dit. De är lite sorgsna. Ja, de vet inte varför de är sorgsna, så det är lugnt. Men har den några naturliga fiender? Skogsindustrin! Stackarn, han har inte en chans. Nej. De lever mest i Norden. Då. Det är också här de stöter på mest utmaningar med att hitta folk som interagerar. Så de söker sig till de regionerna i världen då, där folk är lite mer konservativa, lite mer reserverade. Ja. Mm. De verkar ju vara lite flytande, va? Ja. Ni ser hur det rinner här ur dem. Så jag tror liksom att det här ullen eller vad det nu är då, som växer, den blir liksom omformad till flytande vätska ibland. Den ser ju främst till sina egna syften och sin egen natur, såklart. Den lyckas ju i de allra flesta fall lyckas den ju och uppmuntra till interaktion, någon form av interaktion. Den går ju i det på vintern. Så då, den gräver ner sig helt enkelt. Och så framåt april, maj där någonstans så börjar de bli mer aktiva igen och komma ut. Det är ju svårt att vara en 3 meter skrittelant som gömmer sig bland tallarna. Jag vet inte varför det inte händer någonting här borta. Ser ut som att den åker skridskor också. Den kan försvara sig genom att stenkastare. Den kastar sten på skogsindustrin. Ja. Undrar hur mina kollegor kommer tycka om det här. Och sen har de det här problemet med det svävande huvudet då. Det finns liksom ingen... Nej, okej. Okay, så... Det är liksom ingen kontakt där. De har haft det tufft som art en längre tid också, just på grund av det här att de inte riktigt orkar vara så sociala med varandra. Så det är ju... Det är en utmaning för dem, absolut. Naturvårdsverket har ju satt in ett ganska omfattande program då för att skapa fredade zoner där man försöker hålla dem då ifrån allt för mycket interaktion med människor. Okay. Klackskor har de. Det är de främre bara för de som verkligen ska kunna sparka i välbollen. Och den bakre tydligen här hade den också. Ja. Redan i Eddan så nämns de faktiskt, men inte då som kryptokrutter utan som kajor.
Kajor. Ja, så, och det blev då genom tiderna då, så vi har ju kajor, som en fågel som heter kaja, som vi kallar kaja idag. Ja. Men ursprunget till den kommer faktiskt från det här djuret. Och sen har det liksom förvanskats över tiden, och den här arten har ju också blivit liksom, i perioder så har den dragit sig tillbaka och så har den fallit ur folks medvetande eller människors medvetande. Kanske fokuserat mer på andra arter. Men så historien är lång, eller man vet redan från vikingatiden att den omvänts då. Skritilanten är ganska ensam, men de vrålet gör i alla fall, man har varandra långt ifrån. Man behöver liksom ingen walkie-talkie. Så det var ju, vad heter han, Linné, när han inventerade våran flora och fauna och djurarter i Sverige då, under sin tid, som gav arten här nya namnet. Har den några olika stadier den går igenom? Den går igenom födsel, sorg och klimakteriet. 7 års konststudier.